Vi sitter här i bänken och spelar lite Dota. Vi sitter här i bänken och spelar lite Dota. Vi sitter här i bänken och spelar lite Dota och pushar på flänken, men måste tro att vi räcker. Vi sitter här i bänken och spelar lite Dota och springer runt och kripar, men måste tro att vi slipar. Vi sitter här i bänken och spelar lite Dota och pushar på flänken, men måste tro att vi räcker. Vi sitter här i bänken och spelar lite Dota och springer runt och kripar, men måste tro att vi slipar. Vi sitter här i bänken och spelar lite Dota och pushar på flänken, men måste tro att vi räcker. Vi sitter här i bänken och spelar lite Dota och springer runt och kripar, men måste tro att vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på flänken, men måste tro att vi räcker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och kripar och måste tro att vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på flänken, men måste tro att vi räcker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och kripar och måste tro att vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på flänken, men måste tro att vi räcker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och kripar och måste tro att vi slipar. Thank you.